Tack. Ja, från Örebropartiet är det ingen tveksamhet. Det här är rakt bifallsyrkande. Vi tycker också att det här ska in i ordningsförskrifterna. Det här är inte heller, som Lennart Bondesson vill få det till, en diskussion om religionsfrihet. Eller att man vill få det till någon slags abstrakt diskussion om ljud. Det här är ju ett otroligt bra exempel på hur långt efter den svenska politiken är samhällsutvecklingen i Sverige. Vi ligger ju en 20-30 steg efter vad som har hänt. Här står ni och snackar om så här, ja men kyrkklockor då? Alltså, och den här frågan om liksom, ja men är det någon skillnad i kristen religionsutövning, i kyrkklockors ljud och i bönutrop? Ja, är det någon skillnad på om jag målar Jesus eller om jag målar Mohammed i hur många hot jag kommer få? Är det någon skillnad i om jag kritiserar hinduismen eller om jag kritiserar islam? Det är en skillnad. Vi är i en ny situation i Sverige och det är dags att vi tar i kapp där då. Vi ligger 30 steg efter. Argumentet om att så här, nej men det har inte kommit in någon ansökan om bönutrop. Nej. Och då är det väl jättebra att vi förebygger. För en gångs skull förebygger någonting. För det handlar om mer än bönutrop. Det här är ju en del av en större konflikt som handlar om vad ska Sverige vara? Ska vi här visa de som har flytt från islamismens förtryck att vi är med dem? Eller ska vi vara de här apologeterna, de här dumnaiva som står och återigen låter de här islamisterna på punkt efter punkt efter punkt förflytta fram sina positioner? Där är konflikten. Du står på den sidan, du står med dem. Vi står med de som har flytt hit, med de som inte vill höra Allahu Akbar i någon jävla utrop. Där står vi. Från Örebropartiet i alla fall. Jag vet inte vad Moderaterna har för anledning till att stå där de står eller vad SD har. Men vi är klara med det liksom. Det här är principiellt. Det är inget snack om saker. Jag blir så trött på det här. Att man hela tiden ska fördöma den här diskussionen. För det är mycket, mycket större. Det handlar inte bara om något ljud. Det handlar om vad ska Sverige vara? Och vad är det Sverige har blivit? Vad är det Sverige har blivit med den här inställningen som ni har haft? För några månader sedan, Lennart, då stod du här och försvarade att vi skulle betala ut skattemedel till Ibn Rushd. Och sen försöker du påstå att du på något sätt delar oron för att islamisterna flyttar fram positioner. Vad håller du? Tror du vi är dumma i huvudet eller? Muslimska brödraskapet vill ju infiltrera hela samhällsapparaten. Det är ingen mysig liten sekulär organisation. Det är inga små aktörer vi har att leka med i Sverige. Det är liksom inte någon bosnisk kulturförening det handlar om. Det här är någonting radikalt. Och då tycker vi att vi ska ju inte bara förbjuda bönutrop ifall det kommer någon som försöker liksom förkunna att ett territorium av Örebro tillhör islam. Nej, inte en millimeter av det här landet ska tillhöra islam. Det är budskapet. Du är varmt välkommen till Sverige och leva här efter våra seder och normer och så vidare. Men att hålla på det här sättet som vissa krafter gör nu, det måste man markera mot. Och då funkar det inte att vara 30 steg bakom hela tiden. Och sen stå och spela dum, fast man står och man går upp och argumenterar för att vi ska ge pengar till Ibn Rushd och så vidare. Man går upp och slår mot Örebropartiet när vi vill stänga ner islamisternas förskolor. Hela tiden spela dum. Jag tror inte du är så dum. Jag tror du vet precis vad du håller på med. Och fler börjar få upp ögonen för vad som händer. Att få den här diskussionen om bönutrop att handla om ett abstrakt ljud. Helt sinnessjukt ju. Så nej, det här är rakt bifall alltså. Tack så mycket, ordförande, lyssnare. Jag tror att alla som sitter här, vi är friska. Ingen av oss har varit någon på behandlingshem och få lånade tabletter för att vara här idag. Vi är friska. Och jag är orolig när en del politiker idiotförklarar alla andra politiker. Det är skrämmande. Det här är inte Nordkorea. Det här är världens vackraste land. Det är Sverige som jag sökte mig hit. Det är respekt, kärlek, omsorg. Johan, jag vill tacka dig på fina ord. Du skulle bli lärare. Underbar.
Det här lektion du har gjort där, jag kommer ta med mig. Vi flyttar fråga hur många gånger som helst. Jag håller med dig fullständigt vad du sa innan. Jag har träffat många ungdomar. Och jag träffar dem fortfarande. Som har flaggat, som flaggar. Men vi gör jobb. Vi kan inte, som Abbe sa, jobba mot de här ederskulturmänniskor genom att förbjuda att någon människa, någon gubbe som ska ropa. Nej. Arbetet det ska börja hos dig, Marcus Allard. Hur du bemätter mig på stan. Hur du bemätter oss ledamöter här. Hur du bemätter vanliga hackmet på stan med respekt. Då kan vi komma långt. Men om jag kan ha fel, idiot förklara ledamöter här. Hur är det när du är på stan? Tack. Då går ordet till Marcus Allard och Bropartiet. Varsågod. Jag förstår överhuvudtaget inte vad du svamlar om. Vadå när jag är på stan? Jag tycker att ni är ute och svävar. Ska inte få stå och säga det, eller? Du går upp i talarstolen. Jag har aldrig sett dig stå i talarstolen och framföra något annat än att du står och säger tack till den ena och den andra. Och nu står du och pratar om att jag ska... Jag förstår inte... Du får förklara. Vad menar du? Vad håller du på med? Replik, säger du Bangura, Centerpartiet. Varsågod. Tack så mycket, Markus. Jag menar bara att vi pratade här i december eller november om integration. Och jag sa så där, om det finns folk som behöver integreras i Sverige, ja, du måste granska dig själv först. Tack. Marcus Allard, Örebropartiet. Varsågod. Bra, tack för förtydligat, säger du. Då har vi alltså från Centerpartiets företrädare i Örebro kommun hört klart och tydligt att Örebropartiet inte integrerade. För att vi vänder oss emot, då, jag antar att det var det här plåtäpplet då. Och nu handlar diskussionen om bönutrop, och jag försöker framföra att bland annat ditt parti, med Desam Aldebe och alla lirare ni har haft i leden, är skyldiga till att islamister har flyttat fram positionerna. Och du väljer att inte ta det här på allvar. Du går upp och pratar om att jag inte är integrerad i mitt eget land. Jo, det är jag. Jag är majoritetssvensk. Jag är integrerad. Så funkar det. Vad håller du på med? Vad är det du står och gör? Det här är en allvarlig fråga. Det här är någonting som... Det här kan ju riskera att smälla riktigt högt, den här utvecklingen. Ta det här på allvar. Och vad, Centerpartiet, vad är det här liksom? Vad håller ni på med? Marcus Wilén, Orden, Miljöpartiet. Varsågod. Ordförande, ledamöter, åhörare. Jag vill avrunda den här debatten genom att göra något som snart är förbjudet. Gud som haver barnen kär, se till mig som liten är. Över 100 000 örebroar har potentiellt kunnat höra detta bönutrop. Och jag vill mena det att det är det här den här debatten handlar om. Sov gott, god natt.